Jag vet inte om ni har läst, men vi misslyckades ju förra gången, som ni vet. Men nu har vi fått en ny chans. Vårt försök har lett till att de insett att de kanske ska flytta fången till något lite säkrare ställe. Så då ska de flytta honom med hjälp av en markkonvoj. Och den här konvojen består av ett antal lastbilar och jeepar samt en stor gul buss. Som jag har lagt upp det här då, eller tänkt ut detta, är att vi genomskjuter den här konvojen förhoppningsvis i en liten stad strax i anslutning till lägret. Där sitter Shooter nu i vår nya helikopter. Efter att den som kraschade försvann ju för oss. Så att den nya helikoptern är något billigare än den förra helikoptern. Så det är en Land Rover. Så jag tänkte att vi gör det att vi flyger till Brytpunkt 1, som är den här lilla staden. Hittar konvojen och eskortfordonen. Skjuter sönder alla eskortfordon. Inklusive de fyra helikopterna som ligger som eskort. När allt är utslaget, då gasar Shooter på och kör fram till den stora gula bussen och väntar tills våran VIP har lämnat bussen och hoppat in i bilen. Därefter kör Shooter till gränsen. Och vi ser till att ingenting stör honom på vägen. Precis någon kilometer innanför en friendly gränskontroll så finns det en står en helikopter och väntar. Och när Shooter har lämnat vippen till helikoptern så är uppdraget lyckat och vi kan kassera ut 50 000 krediter var. Vi får ingen förskottsbetalning för att klienten tycker att vi har redan fått förskottsbetalning en gång. Utan att leverera någonting. Så att vi måste lyckas med detta för att få betalt. Det är inte så stor risk att åka dit. Om man skulle bli nedskjuten eller sådär så finns det rätt stor chans att man klarar sig undan. Förutom då Shooter, som om han blir bekämpad så blir han ju bekämpad på marken redan av folk på plats, eller så att säga fiender på plats. Så han åker nästan garanterat fast. Och som då mastermind bakom den här jailbreaken så kommer han att det blir en rätt dyr borgen. Men det har vi bestämt att det behöver inte Shooter betala ensamt, utan det delas ut på alla medverkande. Några frågor så far? Här har vi en översiktskarta, så det är bara från Shiraz och sen sydöst ner så har vi den lilla staden här. Här är ju lägret där vi var förra gången, så det är ju bara ett stenkast i princip. Och här har vi en lite mer inzoomat, så att vi tror att de kommer att ta den här vägen från lägret och sen så in genom staden och sen upp österut och sen söderut. Så vi hoppas på att få stopp på dem här någonstans så att inte Shooter behöver köra så långt för att plocka upp. Shooter har placerats en bit ut här för att inte automatiskt bli bekämpad av attackhelikoptrarna det första som händer. Sen så är det ju en bit att köra. Får köra upp den här vägen ungefär. För att komma dit. Och det här är alltså den fientliga gränsposteringen. Sen finns det en blå gränspostering någon kilometer bortom den. Och vi tror att när vippen är upplockad så kommer larmet ha gått och enheter skickats ut för att jaga rätt på fritagningsstyrkan. Så att det gäller att vi håller ögonen öppna så mycket som möjligt.
Och det är samma sak, håll koll på bränsle och i god tid informera om vi måste tanka så vi kan, så vi inte alla åker iväg till Shiraz och tankar samtidigt om det är så att det skulle behövas. Utan vi fördelar det så att vi kan se till att ha lufttäckning över shooter hela tiden. Och här, vi startar på plattan här nere som tidigare. Jag vet inte om det är, vi är några fler än de som anmält sig, men jag har första flighten, Utah, är ju MB-339 plus Vision i P-47. Flighten Gold har skrivit Bob Haggis Jack och så Airfix i parentes, men nu är Skippy här så att då har vi våran flight på Juno. Och så shooter i sin Land Rover. Är det någon som inte har en flight? Shooter påbörjar den fantastiska körbedriften här genom att köra åt fel håll. Kör inte för nära innan de är bekämpade, för då kan du bli bekämpad själv. Hade inte tänkt det, jag hade bara tänkt att parkera mig så att jag åtminstone såg dem, men det förklarar varför jag inte har sett dem. Jag har tittat åt fel håll hela tiden. Carl var i sikte och Hind i sikte. Har visuellt på eget flyg och Heinz. Ja, de är inte snälla mot mig. Bob också visuellt på konvoj vid större korsning. Jag stannar nästa grönområde. Jag tror vi måste prioritera Heinzen, va? Klar jag. Prioritera Heinzen så kan jag gå närmare i alla fall. Jag tar en genväg och försöker ta mig till målet snabbare. Jag ser...
nått bussen. Bromsar. Shuri ligger grön rök vid bussen. Hey, you Russian asshole! I'll trade you a lift for an F-5 Freedom Fighter. You got a deal? Fan, du ska inte ha det där. Airfix, jag skickar dig ett signalement. Är det här honom? Jag tar det som ett ja. Utanför snabbt hjälp, jag har ingen aning vart vi är från målet, men vi är i, vi ser blå dörrmörk, ungefär 150 städer. Shuri avlägsnar sig från målet med hatt. Objektet är ombord. Jag säger igen, objektet är ombord och han har godkänt vår deal. Lyssning alla call signs. Shooter kommer att begära elden och stöd snart. Jag ska bara hitta en bra position att målmarkera på. Har vi något plan kvar i luften som har vapen? Bara internhaken. Internhaken duger för tillfället. Fortsätt med det för länge. Huvudsaken är att vad som än finns där inne som jag skjuter på mig inte kan skjuta mer än. Hotbild för flygare borde vara noll. Metallen kan ta eventuella kulor.
Fortsätt verka i målet. Vi fortsätter framåt. Jävla mycket klopar i vägen det var här. Men de inte omkrar vägar. Tur att du har passerat vägspärren. Snacka så att du krockar där, skjuter. Det är lugnt. Jag har ändå inga körkort som du måste ta ifrån mig. Jonathan, varför har inte din helikopter någon fläkt?